Tjena! Ska vi köra en liten video eller? Tänkte att jag ska försöka förklara liksom det här som jag kan känna ibland. Just den här hetsen som jag kan få när det kommer till min vikt och min kropp. Och lite grann så här bara allmänt hur jag ser på mig själv efter den här viktresan. Nu har jag varit viktstabil i 2 veckor. Jag vägde mig idag. Jag väger fortfarande 63,7 eller något, jag kommer inte ihåg riktigt, men 63, någonting. Och det har jag gjort sen sist jag vägde mig också. Så att jag tänker att nu är jag viktstabil. Jag har ju varit på samma vikt i 2 veckor. Det är fortfarande så här att, typ, vi säger att om jag har en bh på mig och så är jag på jobbet, säger vi, med en tröja som sitter lite tajtare. Och någon går bakom mig, då är det direkt att min hjärna säger till mig, rätta till bh-kanten så att det inte valkar i ryggen. Samtidigt så är det ju att just numera så har jag inga valkar i ryggen, oberoende hur tajt eller smal liksom bh-bandet är bak. Men det är så inprintat i min hjärna, de här destruktiva mönstren, att ingen ska se att din kropp inte är tidningsperfekt eller liksom modellstuket. Det är någonting som direkt kickar igång. Och det är samma sak det här med när jag ställer mig på vågen. Jag ställer ju mig på vågen varannan vecka. Just för att jag vet att jag har så lätt att hamna i den här hetsen. Att åh nej, nu står det 64, eller åh nej, nu står det 65. Och skulle det vara så att det står det dagen efter också, då får jag ju panik. Alltså det är så här, ja, men då var den här operationen misslyckad och jag kommer vara den typ första som misslyckas med den här operationen. Jag vet att hur som helst, jag får, snälla Klasse, jag försöker prata här. Du är lika närgången som svanen. Nej, men jag kan få riktigt sån här, på riktigt, alltså panikångest. För jag känner att nu går det åt helvete. Jag är livrädd för att gå upp i vikt. Livrädd. Och jag har sagt till min man ibland, typ så här, ah, nu, jag har blivit tjock nu, jag känner mig så tjock nu, liksom. Det är något som inte stämmer. Och han är så här, fast du ser exakt ut som du gjorde igår. Och jag säger nej, jag har blivit tjock, kolla här, kolla här. Och så börjar jag liksom med allt det här destruktiva igen och jämför mig med andra. Man kan tro kanske att jag är jättesjälvsäker och att jag liksom inte jämför mig med någon och världens liksom bästa självkänsla, men det har jag inte. Här inne är jag fortfarande överviktig och osäker och inte bekväm. Här. Ibland när jag ser på bilder så tänker jag så här, fan vad snygg jag är. Fan vad snygg jag är. Och fan vad jag kämpar och fan vad jag liksom. Men det är den bilden. Och det är den sekunden. Och sen så bara kan det vända liksom. Direkt. Om jag ser någon i ett plagg kanske, eller det kan vara vad som helst, såna här konstiga, skeva, dumma grejer som bara är inarbetat i den här hjärnan att du ska inte vara nöjd. Det är typ som att, alltså jag får ju sån här, jag jämför ju, eller jag jämför inte, men jag tänker alltid på sån här, när jag har sett filmer och sånt här ibland. Och jag vet, det är ett scenario, nu var det länge sedan, men i Gossip Girl så är det ett scenario när den här Dan, som inte då är född i den här rikedomen, utan han är född utanför den. Så då är det en som säger till honom att det spelar ingen roll om du tar på dig den dyraste kostymen, du kommer alltid att känna dig utanför när du är bland oss. Och det är typ lite så jag känner, även om mitt skal platsar in nu i det här skinny society och det här jag kan inte uttala det ordet, men lite så här privileged skinny peoples.
Som det faktiskt är, det är inget skämt. När man är smal så är det, världen är snällare mot en. Jättekonstigt och jag har svårt att acceptera det, men så är det. Men som sagt, jag känner lite likadant att även om jag blir smal och ser ut att passa in och ser ut som alla andra gör, som folk kanske avundas eller önskar att man såg ut som. Så här inne är jag inte bekväm för 5 öre ibland och jag har fortfarande den här hetsen och rädslan av att jag ska gå upp alla de kilorna som jag faktiskt har gått ner. Samtidigt vill jag ju inte att min träning och min mat ska bli ett tvång, för då kommer det att bli ångestladdat och det kommer inte bli lika kul att hålla på med. Livet absolut har blivit på ett sätt lättare genom att gå ner i vikt, men psyket är fortfarande lika svårt att hantera, tycker jag. Och jag funderar på riktigt på om jag ska gå och prata med någon. Det som är att jag har svårt att lita på folk. Och den jag pratar med måste vara speciell. Och de jag har pratat med har, nej, det har liksom inte funkat. För någonstans så vet jag inte om någon som inte har varit i samma sits som jag kan förstå varför och hur jag tänker som jag gör. Och jag känner ingen, eller vet inte heller om någon psykolog eller terapeut som har gjort ens liv eller gastric bypass eller överviktsoperation som vet vad jag går igenom med min hjärna. För många, alltså är det inte många, men ibland när jag kan yttra mig om det här så kan jag få lite så här: vad finns det att klaga på? Du är smal. Varför klagar du? Du är smal. Och jag blir så här, fast det är så mycket mer. Det är så mycket mer än bara att inte ha fetma. Jag måste ta en paus. Jag vet inte vad jag pratar om längre. Jag såg också i min lilla paus att jag hade ögonbajs i ögat. Jävligt fräsch brud det här alltså. Men så är det. Ocensurerat och jag skulle kanske kunna bli bättre och kolla mig i spegeln innan jag börjar spela in en video så att inte ni blir äcklade av mig. Men this is me. Hur som helst. Nu har jag babblat om min hjärna. Och den spelar mig väldigt mycket spratt ibland. Och det är svårt att komma över dem. Det är svårt att acceptera spratten. Men jag har försökt att liksom lära mig att bara låta dem komma. Precis som ibland när jag blir deppig. Att jag låter komma och skölja över mig. Och sen så sticker jag upp huvudet och tar ett andetag och bara försöker får att försvinna. Men det är inte alltid lätt. Och jag tycker generellt inte att man pratar så mycket om psyket när man pratar om gastric bypass, utan det är mycket viktnedgång, centimetrar, och jag är också skyldig till det. Men man pratar väldigt lite om psyket. Och jag tycker att det borde pratas mera. Och förberedas mera. För jag vet innan jag gjorde den här operationen så sa jag så här, ja men sist jag gick ner i vikt så var jag inte beredd på hur samhället skulle reagera och jag blev liksom medbjuden till fester och jag fick nya vänner och det var liksom mycket utseende. Ja men nu ser hon ut, nu funkar det, hon har liksom rätt utseende och hon är smal och allt sånt där. Och jag kunde inte hantera det så att jag bara gömde mig från folk och satt hemma och gick inte ut och träffade inte ens mina barndomsvänner liksom. Och jag sa nu att, men nu har jag min man, jag har mina barndomsvänner och jag har liksom klippt folk som jag inte umgås med längre och jag har liksom mina, men det där jäkla psyket alltså. Det spelar ingen roll hur älskad jag är eller känner mig och vet att jag är. Psyket spelar mig ändå ett spratt och jag tycker det är så frustrerande. Det är så frustrerande. Men. Jag har haft en bra dag, jag kommer fortsätta ha en bra dag, men jag ville bara prata lite grann om att psyket spelar en ett spratt och man ska vara jäkligt medveten om man går igenom eller ska gå igenom en sån här överviktsoperation. Att du kommer säkert att behöva hjälp
Och ta i så fall hjälpen och se till att få hjälpen. Jag ska göra det. Jag måste ta kontakt med någon för att prata om det här. För det är för mycket alltså. Stay blessed and stay healthy. Vi hörs snart igen. Mwah.